Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det lördag den 11 mars. Vädret är helt fantastiskt. Ja, för en annan som älskar snö då. Man kan ju liksom fundera lite grann på var man bor någonstans. Ja, sist vi sågs så var det visst... Oj, jösses vad ljust det var. Jag tror inte, jag hade tänkt att filma härifrån också, men jag tror inte jag kan filma här. Jag tror inte det blev någon bra. Jag tror inte ni såg så mycket faktiskt. Nej, men sist vi sågs så var ju jag ute i... Det är faktiskt inspelat den här morgonen, men ni har ju sett det då som på i måndags skulle jag säga. Och idag är det lördag som sagt. Ja, och vad händer idag då? Kan man ju fråga sig. Ja, det här är förhandsskrivet. Det som ska in i Umeåsviten på datorn så småningom. Det har jag roat mig med. Jag har också roat mig med en skriven handlingslista. Tills det är inte så mycket som behövs, så att om Avo inte har om alla är sjuka på Avo på måndag så kan det nog gå ändå. Och ja, vi behöver ju kanske inte visa dasset. Men i alla fall eftersom den som skulle komma från Avo i måndags. Vad fick jag tisdag ifrån? Ja, det var en bra fråga. Ja. I måndags naturligtvis. Blev ju sjuk och som ni kanske kommer ihåg från filmerna från förra veckan så var ju hela hallen full med grejer, och jag kan avslöja att det här fantastiska bordet, eller det här bordet från mitt gamla skrivbord från 100 år tillbaka. Ja, det är borta nu. Resten av grejerna, med tanke på att det gjorde jag själv. Skrivbordet fick hjälp av en privatperson, och jag fick även handlat, även fast det inte kom någon från Avo. Så att det är bra med kontakter och ett nätverk som fungerar. Jag kan säga så här att det är jag väldigt tacksam för att det är ju inte alla som har ett nätverk som de kan, alltså strula det på ett sätt så kan man lösa det på ett annat sätt, om jag säger så. Och det är som sagt det är jag väldigt tacksam över. Och ja, i alla fall de där böckerna och bokpåsarna och bokkassarna som stod i hallen, de befinner sig i alla fall uppe på vinden nu. Ihop även med det där skräpet som som hyllorna har varit i. Alltså bland annat den där. Det skräpet befinner sig uppe på vinden. Det var tur att en granne kom precis när jag stod och försökte låsa dörren. Därför att det där hänglåset på vindsförrådet är inte så helt, om jag säger så. Så det var ju tur att hen kom och hjälpte mig att låsa den då. Det visste jag inte om att hen skulle komma upp, men det gjorde hen, och det var ju jag väldigt glad för. Så att ja,
I övrigt så kan jag berätta, som sagt var, idag är det lördag den 11 mars och jag vet ju vad det gick ut för film igår och om min döda vän Maria och hur det gick till. Men jag tänkte faktiskt att vi avvaktar med att prata mer om det för ett tag framöver. Det tar vi senare. I alla fall, jag kan avslöja så här mycket om något helt annat. Att jag sitter och egentligen så är det ju ren rutin, men varje gång jag förbereder, för det kan man konstatera att det är nog dags att jag börjar göra det nu. Varje gång jag förbereder en Felicia möter inspelning så med citationstecken på tonar jag in på personen som jag ska ha med i intervjun. Och som ni också vet, jag kallar det mer för samtal än intervju, så att det handlar inte om en utfrågning så, utan personen jag träffar och jag är helt överens när vi kommer så långt vad det är för frågor hen får. Eller som sagt var, det ligger ju 2 inspelningar i pipeline. En något senare och en i ganska snar närtid skulle jag tro. Det vet man inte, men närtid det ja. Så jag kände när jag fick en hint om att det är dags att börja tona in på personen och det är dags att börja fundera på vilka frågor du ska ställa till den här personen och vad du vill veta och så. Jag kommer att ställa frågor på ett lite annorlunda sätt. Ni som har sett Felicia möter serien vet ju hur det låter oftast. Och jag kommer givetvis inte att glömma den obligatoriska frågan som alltid kommer. Den kan ni, tror jag. Vad är utanförskap för dig? Det är faktiskt min paradfråga, men den kommer aldrig först, utan den ligger i högen och den kommer ganska sent, men den är alltid med. Så jag sitter faktiskt, eller har ganska hjärnkontoret jobbar. Jag har funderingar lite grann på i vilken ordning saker ska ställas eller frågor ska ställas, i vilken jag måste skriva jag måste ha en bra introduktion, känner jag. För det här kan jag avslöja är en person som jag aldrig har träffat. Nej. Jag har aldrig träffat personen. Jag kan inte avslöja mer om personen heller, men så att det är faktiskt en utmaning för mig, för det här är en person jag alltså aldrig har träffat, som jag ska göra en så rättvis bild av och få att känna sig bekväm och så vidare också. Så ja, det är en spännande utmaning och ja, jag gillar det. Jag gillar det skarpt, kan jag säga. Nej, men jag funderar som sagt på vad jag ska ställa för, eller vad vi ska prata om, rättare sagt. Av naturliga skäl så kan jag inte avslöja någonting om vad jag tänker i det fallet, men jag ser väldigt mycket fram emot när vi har ett datum. Och det kan jag faktiskt avslöja.
troligtvis för, ja, det vet jag inte heller, men jag är ganska säker på att det är jag som kommer att få förflytta mig från Enköping dit personen i fråga befinner sig. Det är min gissning, men det vet jag ju inte, men ja, spännande med de här, vet inte. De är väldigt spännande, eller hur? Nej, men ja, jag är ju sån, det har jag säkert berättat tidigare, men jag är ju sån som ser fram emot saker. Så jag kan ju alltså börja planera saker och ting. Framförallt så börjar jag den stora grovplaneringen när jag då får en hint eller en kommentar eller en direkt påpekande att du, vi tänker, vad tror du? Så då börjar jag lite smått dra upp lite riktlinjer och planering, så så det är mycket som rör sig i det fallet i huvudet för tillfället. Det är spännande. Så att nu har jag satt myror i huvudet på er också. Jag älskar ju det där med att sätta myror i huvudet på folk. Framförallt när jag kan svaren. Nej, och som sagt var medan jag ändå då sitter där jag sitter, så måste jag ju säga det att jag är fortfarande väldigt, väldigt nöjd. Det är en helt annan känsla i själva lägenheten. Jag mådde bra innan också, i och med att jag hade sjukhussängen hos mig och så vidare. Den har ni ju sett. Men sen jag ändrade det här och verkligen gjorde om. Det var som sagt det är en månad sedan idag som jag flyttade om. Så jag är jättenöjd. Jag är fortfarande sådär, oj då. Okej. Var det så mycket förändring? Okej. Nej, men så jag är jättenöjd. Det går inte att komma ifrån. Men vad händer mer idag då? Jo, som sagt var, precis som jag var inne på, jag har spelat in måndagsfilmen. Den filmen ser inte ni förrän den har ni sett när ni har sett den här, skulle jag säga. Det går bra nu. Måndagsfilmen som sagt var, den är inspelad utomhus. Det är ju inte den här, utan men jag tyckte att det var så fint. För en gång skulle inte kolsvart utomhus och inte tända lampor när man gör en film inomhus. Så då tyckte jag att det var rätt trevligt att kunna göra det här på eftermiddagen också. Samma dag förvisso, men det undrar om det var något mer jag tänkte på men jag ändå höll på. Det var ju jättebra det här alltså. Som sagt var, det ser ut precis som vanligt, just det. Och jag har som sagt var Umeåsviten på samma ställe som vanligt och hej och hå. Jag är som sagt var väldigt, väldigt nöjd. Hade någon sagt till mig för ett år sedan att jag skulle göra om saker och ting, så kan jag säga att då hade jag blivit väldigt snopen. Jag hade blivit otroligt snopen. Och här står lampan också, det går inte att se förresten. Vad bra. Jag vet inte hur jag tänkte, men det är bra när man inte vet hur man tänker, eller hur? Nej, men och då kan man också fråga sig för att återgå till de här planeringstjossan som jag är rätt så bra på. Hur gör jag då när jag förbereder en Felicia möterinspelning? Förutom att liksom fundera på frågor och fundera på det. Jo, jag kan säga så här att jag gör en del
research beroende på. I vissa lägen, hittills har det ju varit folk som jag känner. Så att den här personen som jag ska som sagt göra en intervju med så småningom. Där har jag fått tänka till. Där har jag fått, hur ska jag förklara det här då? Leta information på ett annat sätt än på det vanliga sättet, om jag säger så. Men det är också en utmaning. Det är jätteroligt att när man vågar spåra sig själv. Sen är jag ju lite sådär att jag blir väldigt glad och tacksamt ödmjuk när vilt främmande människor svarar på det man frågar om, och framförallt också ja, men naturligtvis ger ett positivt besked, eller ja, så det uppskattas, kan jag säga. Det är väldigt värdefullt. Jag har lite tankar om vad vi ska prata om. Helt klart. Det är nog lite sådär frågor som sagt var, ni som har sett Felicia möta-serien innan vet ju att det är mjuka frågor, skulle jag säga. Inte jättehårda frågor. Så kan man beskriva min intervjuserie. Så jag sitter faktiskt och klurar. Det är därför jag inte kan släppa det, tror jag. Jag sitter faktiskt och klurar lite grann på hur det ska låta, hur det ska se ut. Och framförallt så funderar jag på min introduktion heter det. När jag då presenterar programmet eller serien, avsnittet. Vad och hur jag ska beskriva personen då. Det är också en viktig del. Det är faktiskt jätteviktigt. Hur man framställer en person i det fallet. För det handlar också om att personen fortsatt ska känna sig bekväm både före, under och efter. Så nu vet ni det. Så att ja, man kan undra varför jag pratar om det här, men det är för att det ligger här uppe i huvudet och jag har inte riktigt släppt tankarna på det, om man säger så, eller jag har inte låtit. Jag skulle behöva skriva ner en hel del så att för hand. Och just nu så snurrar det lite så här och det tänks och det funderas och lite sådär. Det tar ett tag när jag planerar någonting innan jag faktiskt skriver ner det. Och det kan också vara så, den ser ni där borta. Där, typ så. Det där är min CD-spelare. Med tillhörande CD-skivor. Där jag lyssnar ofta på musik när jag ska. Ja, det är ju därifrån väldigt många av mina idéer kommer upp. Till exempel. Det har ju jag pratat om förr. Så ja. Ibland så händer det att både introduktioner och frågeställningar dyker upp när jag lyssnar på musik. Och då spelar det ingen roll vem det är liksom. Ja, det är klart det spelar roll om jag har tänkt på den personen som jag ska göra en intervju med naturligtvis. Men det spelar liksom ingen roll. Vad ska jag säga, om vi står varandra jättenära då, eller för det har ju oftast varit personer då som jag känner, som jag har intervjuat, så ska jag säga. Eller om det är en person som antingen står jättenära eller inte känner alls. Som sagt var, den här inspelningen som ska göras, den är ju väldigt, den är ovanlig.
Eller ny, hur man nu ser det. Därför att den här personen har jag ju inte träffat innan. Jag kommer ihåg en gång när jag bjöd in folk till, det måste alltså vara, det blir 12 år i år, till en födelsedagsfest. Eller ja, det var en väldigt liten födelsedagsfest. Det var faktiskt i det här vardagsrummet, så ni kan ju tänka er, vi kanske var max 5 eller 6 personer. Och det var alltså folk också då, visserligen från Enköping, men jag kan säga det, de jag hade träffat var väl 1, 2, 3 kanske. Resten var citationstecken okända. Och där kan man väl tacka sociala medier då för att man lär känna folk så. Och då var det faktiskt en person som sa så här till mig, eller skrev, eller jag kommer inte ihåg om hon skrev eller om hon sa det rakt ut, att du är modig du, som vågar släppa in folk så där. Ja, men herregud, jag har ju sett vad du skriver, jag vet ungefär hur det fungerar liksom. Och det här är 12 år sedan. Så ibland kan jag vara väldigt försiktig gentemot vissa människor, och ibland så höjer jag ribban helt enkelt. Det beror helt och hållet på vad jag känner av från situation och person. Jag är varför jag nu tog upp det, jo men det var nog det här att träffa vilt främmande människor. Ja, jo. Men jag kan säga så här, det gör vi alla. Någon gång kanske inte varje dag. Det beror på vem man är och vad man gör och så. Men det finns ju de som springer på okända människor lite då och då. Jag kan bli väldigt försiktig i vissa lägen. I andra fall så är jag väldigt framåt men inkännande, skulle jag beskriva det som. Så att ja. Det är lite vad som händer här idag, och det, med andra ord, det händer inte så mycket. Inga svanskotor som gör ont idag i alla fall. Men ja, så här ser det ut. Så här kan det också vara en lördag när man inte, när man gör saker. Jag pratar ju bara, tycker ni, men jag vet ju att det här planeras. Det pågår för fullt i mitt huvud. Det är synd att man inte kan gå in där och titta vad det är som händer. Men ja, det tänks, det funderas, det grejas i rent hjärnmässigt. Så snart vet jag hur jag ska sätta ihop saker och ting. Så det kommer nog att bli bra när det blir färdigt. Jag höll på att säga, det är tur att inte mina inspelningar är lika röriga som mina beskrivningar av hur det går till innan. Jag tror att både jag och de jag pratar med är tacksamma över det. Och så får vi väl tacka den som hjälper mig och redigerar också. Magnus Hallmark. Japp, för det är han som kommer få jobbet sen. När allting är färdigt. Men ja, det var väl ungefär att jag bara ville in och säga hej och ge er en liten inblick i hur en vanlig lördag i lugn och ro kan se ut här efter alla omgörningar. Men tills vi hörs, ha det så jättebra, och så hörs och ses vi. Ha det bra, hej då!